en person under 18 år kunna dömas till ett långt straff? Så en person som begår ett så allvarligt brott som att till exempel mörda en annan person måste ju få mycket stora konsekvenser. Den måste bort från gatan. Den ska inte fortsätta terrorisera i bostadsområdet. Vi ska skydda de människorna. Det de här gängen krigar om, det är pengar. Och det handlar om narkotikapengar. Alltså bara i Stockholms innerstad köps det narkotika för 30 miljoner kronor i veckan. Det är det här det i grunden handlar om. På nattklubbar, på restauranger så tar människor narkotika hela tiden. Tack så mycket. Din tid är det så här ute.